från Dame. Dame åter följt PV-kapacitet. Vi lyfter, återgår och ser om vi får ögon på Fi Silgelb. Ja, det är fattat. Tack så mycket. Orientering, vi har en luftlandsättning på... Gambit 1-1 observerar Hind vid Bro Cesar. Alltså, luftlandsättning, Vinsen. Är det bakan för oss, eller? Vinsel, eller... Ja, Vinsel, ja, det är nästa. Det är vid Achtung Ludvig och det. Okay. Det är väster om oss. Vi ska vi kolla. Från Damm, vi hörde om en luftlandsättning vid... ska vi se. Vid Vinsen. Ska vi få ögon på den frågan? Där, helikopter hovra. Hind klockan 12. Ja, från... Oh, fuck. Från Damme, vi är jagade av en hind nu. Vi drar på för låga bort därifrån. Hovrade över... Ja, det var den... Ja... Ja, de har luftlandsatt infanteri där. Ser han. Behind den är nere. Den tog bort det ja. Och har landat. Nedkämpad. Det är taget. Jag tror ut som var en robot missade, men ja. Hellholm här. Hellholm här. Gott. Jag ser K-speld från höger till vänster. Körning från Damen, vart vill du ha oss fråga ska? Från Gambit 1-2, vi lyfter. Mer K-speld där. Ja, där stod den där. Ja. Har du sett någon som hoppar ut där då? Nej, vi har infanteri som rör sig i skolan. Ja, jag vrikar av. Är dömt att skjuta mot inf. Och dömt att bli skjuten av inf också. Vi vill att ni spanar nordöst om Vinsen Allel. Nordöst om Vinsen taget. Ja. Ska vi upp det. Ja. Ja. Det kan vi. Ja, men där har vi ju haft Fi som rör sig. Vi rör oss upp mot, vad heter den, Offen. Spana längs med B3-vägen. Från König, vad är status på fientligt flyg, frågar jag. Ingen observation på fientligt flyg, en hind i backen. Vi observerar en BTR alldeles strax öster om Bro Cesar. Om möjligt, plocka. Det är uppfattat att vi går in mot BTR. Se, vad är det för väg vi passerar nu på vår höger? Eller den som vi hovrar över nu, typ. Det är den här lilla... Den krusen... Gambit, det är uppdata positionen på den... Det stora mötet. Om turens... BTR-en står vägen öster... Vi har stor öppen terräng här. Spana av den, och se. Nord-sid... nord eller syd-sida om floren. Norra sidan bro, norra sidan bro. Ja. Gambit F1 observerar konvoj 3T55 och BMT rör sig ifrån Hellentor mot väg Cesar. Stor fientlig konvoj rör sig längs floden, den vägen från förra staden till nästa. 3T55 är en massa skit.
Jag var, precis österut nu, så tar oss mot den. Ja, raketartilleri också. Med Ace med splitter, det blir kul. Gambit från Koenig. Försök köra hela runs väst till öst så att ni inte skjuter Friendlies. Det är uppfattat. Där ska vi se, jag måste se vart jag har off. Nej, men det ser rätt ut. Här har jag med. Led vagnen utslagen, bekämpar över. Utgår från förstärkningspunkt nu, kom. Taget detta ledning från... Du mackan, han står ju inte på vårt kontakt. What? Vår macka? Oh yeah. Fan vad kung. Ja, då tog du platsen och skickade här till dig. En äldsta. Gambit 1-1 rapporterar bra träff på BTR vid Bro CSI. Ja. Och, ja, röv och söderut så. Längst fram. Ja, titta ut här så vi kan kolla längs med här. Nu en BTR, eller BMP vid samma position som BTR som just exploderar. Man kan inte uppfatta att fortsätta köra gunruns på dem. Eller bara göra guns, eller runs överhuvudtaget. Ja, ingenting så långt jag ser här i alla fall. Nej. Damme plats nu, vi spanar syder längs med väg B3 in mot Sir Gelb. Inget fientligt siktat. Brisad säger man på macka, vad fan? Det är uppfattat att om ni inte ser någonting så ta ett varv runt cellot och sen kör ni söderut och rapportera så att det kommer någonting från brunt. Åh, där lägger Spike Deluxe. Kom sen tillbaka så ni inte offrar allt för mycket. Vad fan var det då, man? Repetera senast sändning kom. Oh fuck. Ja. Ja, nej. Är Sango pilot också? Ja. Eller vet du. Det är control. Körning. Repeterar senare sändning. Och det är två, tre rakpelare framför oss. Ja, körning. Ta en titt på cellot. Därefter tar jag söderut på andra sidan brofästet som Cäsar. Ta en titt så vi inte har någonting som kommer därifrån. Därefter tar jag tillbaka till nuvarande position. Taget, vi rör oss mot Silrott, kolla floden därefter tillbaks. Ja, vi ska väl ner till krigsområden nu då, får se vart vi hittar på honom. Är det Sil Gelb som kommer framför oss nu? Läskigt som fan! Gambit 1-1 rapporterar, piloten går in för landning på södra flygfältet. Ja, A inte tog över på flyget nu, SIP. Ska vi kolla till den här vägen till vänster där vi nedkämpade innan, eller? Det är fullt med brak, det här kommer gå till helvete. Sista sändning. Lycka till. Rest in pieces. Helvete! Oh, fuck. Ja. Gambit 1-1 sitter nu fast på landningsbanan på södra. Piloten flög in i ett vrak.
König från Dame, break. Stort fientligt stridsvagnskompani Deluxe kommer nu in mot Sirgelb. Besiktat, eller har bedömt 12 vagnar plus. Ja, det är uppfattat. Kommer från sydöst, rör sig längs med väg 83. Och inte kommit in i Sirgelb än. Vi behöver nå en, ja, raketartilleri och övrigt jävla skit där. Jag hoppas att det var 12, jag såg en hel jävla radda alla på. Kompani är väl typ 12. S2, sök ta hand om den, det planet om ni kan, därefter sök hjälpa till på väg 83. Fuck, vart har vi den där vägen? Där. Visst där är rökpelan till vänster om den, va? Ja, precis, de har stannat. Åh, fuck, jag bryt. Nej. De var jättebrända på oss. Ja, uppdatering på stridsvagnen rullar nu in i Sirgelb. Vi tar KSB, vi rör oss därifrån. Har du observation på Monthausen, Sirgelb? Fråga, kom. Svar nej, kom. Fan, kan jag inte uppfatta det? Och här har vi en nedskjuten helikopter. Var den visar inte, tror jag. Ska vi ut och ta upp hans bil. Jag kör en snabb pop-up nu. Vart fan har vi? Där kanske bättre ta ut en bäring innan vi kör pop-up. Rakt öst. Borde kunna se längs den här gatan. Den här gatan kan nog vara rätt bra. Oh fuck, där är nedslagen framför oss. Vad fan är det? Ingenting på... Det kan nog vara mortars, tror du inte det? Då skickar... Ja, vi har egen trupp här under oss nu. Här kommer fan fientlig jävla flanker flyger. Oh. Ja, vi höll ju längre än jag trodde i alla fall. Men det är inte över än. Nej. Helvete. Fan, det kommer gå svårt. Svårt. Jajamän. Dem, vi kommer för er. Ja, Dem är skjutet. Vi lever. Vi rör oss upp mot egna sysselsättningar vid Festung Ludvig. Det är uppfattat. Stavspelaren på väg mot er. Det finns en MP5 här i. Ja. Staben är på väg att hämta upp oss. Ja, nu är jag lite nöjd. Samtliga gambits, vi har två stycken SU-27. Ja. Jävlar, vad var det som fick oss? Jag tror det var flanken som flög över. Ja, där har de. Eller, ja. Det är ingen som vet, vi ligger kvar på den tills vidare. Fy fan. Ja, som sagt, stor fientlig styrka på vägen i Sirgelb nu. Bandagera mig lite här bara. Vad vill ni att vi ska göra nu? Ska vi fatta ett gevär och ta strid eller? Svar ja. Jajamän. Taget. Har ni någon mer vapen tror du? Ja, jag tar L1. Gambit 1-1, kom. Har ni någon ammunition som passar till den här L1A1? Oh shit, ta cover. Wow, fuck. Oh fuck. Nej, jag hade inga ammunition till den här vapnet. Jag tar PV-vapen då. Fångkörning, finns någon gambit fortfarande på detta nät? Hörbarhet 5, kom.
att jag hade lite tekniska problem. Jag tror jag rearma igen. Yes, har ni någon kontakt med S1? Vi kommer ha ganska jobbigt framöver, så att förstärka... Frankan, har ni någon aning om de är vid liv eller om de är döda? Ingen aning. Vi ska se om vi kan ta en pass och se om de lever eller inte sen när vi är uppe i luften. Det finns en till PV-vapen som du kan ta inga. Ja. Bra, bra. Staben här, kom. Hellholm, hör du mig på den här? Du har fått... Fuck. Ja, satan. Det var ganska många där, kom. Base för FPS stop. Ja. Ska jag springa och hålla koll på floden eller vad tror ni? För information så har vi en stor pansarkolonn på väg in från Volthausen genom gattet öster om Festung Ludwig. Så att beredd på att slå mot dem, kom. Sen vi nu, vi är här va? Nere vid ett naken. Ja. Nere vid ett naken. Oh fuck. Ja, det är alltså öst, nordöst vi pratar om här. Genom mot skogsgattet, kom. Fienden kommer komma från öst, kom. Klart slut. Kort om en sån här konstig vit film över sig typ. Ser ut som. Jag tror det är väl ljuset av den här isfunktionen. Ja, okej. Det blir lite klarare om det tar de andra mapptexturerna. Vad är det där, Mangren? Ja. Vad är det för marker du har satt där? Satt du den nu, eller? Vilken marker satt jag då? STRV-konvoj. Den satte jag för ett bra tag sedan. Jag glömde skriva typen. Det var bara att ungefär ett marker på honom. Ja, det är uppfattat. Jag har beställt paket att bli på den nu. Jag vet inte, oklar verkan, men vi får se. Vårt kopte är här, så. Det är uppfattat. Just det, vi kan ju fan laga skiten. Ja. Vi har ju fan... Vad fan gör vi? Vad fan idioter. Ligger Tol här i. Det är Tol, men... Är det lugnt hos dig, eller? Ja, men vi simulerar ju lite längre tid att hålla laga fält reparera. Nej, men då måste vi återgå till Toloplats, och den känns ju lite fakt. Nej, i och för sig. Jo, jag vet inte om jag vill flyga dit. Vi kan väl ta... Vi skulle kunna... Om vi kör rakt väst och kommer runt så kanske vi kan... Titta om det går då. Då, jag lämnar tillbaks PV-vapen. Ja, ni får tillbaks era PV-vapen. Yes, Beam håller på att reparera sin helikopter. Jaha, vad trevligt. Jag kom ju på att vi hade den förmågan. Vi simulerar att det tar längre tid än vad det gör in-game, bara för att det ska vara lite realistiskt. Hoppas att vi har bränsle bara. Turm. Turm. Turm, lyssna, kom igen. Spärreld begärs mot... Jag lägger ut toolkittet här, så lämnar jag också tillbaka mina... Ja. Körning till någon av Gambit, kom. Spärra rök också, det är jättebra. Kom. Vänta. Exakt. Börja backa genom mot Åsa 2. Så jag vill att vi fortsätter slida genom bebyggelsen. Så, nu är antitorken fixad också. Metro. Ja. Är det ett bränsle, har vi tappat något, eller? Hälften. Ja, men gött. Ja, vi får se hur han flyger. Ja. Nej, fan. Jag funderar på att skippa long range radar nu och ta teleskopikläder som låg där i bilen.
Nej. Jag lägger in MP5-man i. Jag har den på det. Om det blir en till sån där och den är på väg att spränga så kanske det kan vara bra. Jag släpper toolkitten nu. Och de spränger så här så jag rör mig bort. Så. Ja, men den äter ju det. Så. Ja, antitorken är lite lustig. Ja, jag ska se om jag kan få kontroll över. Bara få upp lite framhastighet här. Ja. Ja, det blir high speed low drag som gäller nu. Du är vana vid. Ska vi se. Vi kanske kan landa någonstans. Typ springa genom skogen och hämta fordonen. För jag vill ha ett ganska långt plant öppet fält liksom. Ja, den här typ 1000 meters marken. Precis, om vi sätter oss någonstans här så kan vi ju ta oss in och ana. Från tur, vi har nu slut på mission och behöver omgradera för att hitta mer skit. Se, höger. Från Kärnkill, Gambit, NSI, kör nu västifrån Åsa 2K. Åh nej, det här kommer bli spännande. Jag försöker kompensera med roder. Österut nu så är vi på den. Där. Ja, mer röst. Ja, turn till Dan, är det ni som kommer för hans? Nevermind, det var det. Jajamän. Vi har dåliga antitork för att landa och laga nu. Man hör dem på marken. Och se, jag måste upp över den här. Tät i skogen, det lär inte vara något problem att köra igenom här med fastbilarna. Nej, hoppas inte det. Som det ser ut nu så behöver vi plocka med oss ammo och repair. För fuel, det känns lugnt. Gambit, kom. Gambit, kom. Ja. Oh. Nej, vad fan var det där? Nej, oh. Ja. Okej. Okay. Ja, jag vet inte om jag vågar slå emot. Jag testar en gång till. Spännande. Ja. Ja. Och rulla ner mot stan eller måste vi ta oss genom skogen? Se om vi ska rakt. Det är säkert i stan, kom. Check, då blir vi i terrängbil. Och österut, några hundra meter. Ja. Vi kan få tag på någon mer ammunition. Åh fan, man hör den här ladan. Ja. Vilken jävla skutt du fick för så. Ja, det var ju lite livsfarligt.